vi kört lite Genesis Turbo 998 SRX. En riktig lake racer. Fast den är ju väldigt rolig på de här ledarna också. Det är fina leder här. Och i år så ser den ju ut som 80-tals SRX:en. Och det kan ju inte bli snyggare än så här. Va? Guld och svart. Den har grymma dämpare med tre lägen. EQS. Och de är väl elektroniskt styrda på den här. Här uppifrån. Och du har dynvärme och allt lyx du kan tänka dig. Lite smalare skidor här. Frågan är om de här skidorna kommer hos oss. Det brukar de inte göra. Jag har inte koll på. Får jag kolla upp. Men 180 hästar. Och här uppe på hög höjd. Så har den ju också 180 hästar. Det är den stora fördelen. Kanske inte lika viktigt hemma hos oss. Som kör lite lägre än vad vi är nu. Och låga kammar för höga farter. Och lite lägre. Hela skoten är lite lägre mot marken. Det går snabbare. Och det gör den. Kapp! Riktigt bra. En grym maskin att sladda runt med här. Lite ny snö på leden så det blir slidar i varenda kurva. Och bra tryck i motorn.